Jag kommer börja där inne och stå här fall i fall. Tentacle rape. Han kutar. Jag bara, vi stod inne. Erik kollar där och visar bäst att stå här. Jag går inte på den lätte. Jag kollar här. Nej, du kommer där. Någon måste sagt innan. Go! Ja, jag gjorde det. Oh, yes, yes. Fuck you. Is it? Ah, jag fick en nöd. Jag hatar det här spelet. Fan, jag hela dig. Jag hatar det här spelet. Ni ser alltid. Så ja. Åh! Hej då. Kom igen, hela mig. Jag hörde det. Du har ju inget bakom. Han enragerade. Jag sa till dig. Så jag tog faktiskt 4 stycken fucking pipebombs som låg på mig. Ge mig hela vannan. Ah, helvete, jag får bejsa igen. Helvete! Var är han? Han är med Erik. Kolla till vänster, kolla jag. Jep, han är bara vid Emil. Boom! Ah. Erik blöt. Båda två börjar på E och är 4 bokstäver lång. Vilket du har liksom fan, vi är fintagen med Emil Patriarken. Ja, det var kul. Aj, nej, stick. It was funny when our automatic died, ah, wasn't it? Ni kollar, Emil kollar hit och jag och Erik kollar hit. Han springer. Han kommer. Tentacle rape. One in the pipe. Han bara, Emils kropp ska dö ordentligt. BOOM! I read the stories, Rambo must die. Oh, fan, oh, fan. Han, de flyttar visst upp från granaterna. Jag får ha nu, ja. Ta chans, ge nu ansiktet. Snyggt. Hej till! Vad får han, Erik? Fan då! Jag kan ju fan vara utom det. Man kan även fall aldrig utom rekord. Erik, killing, var är du? Var är du? Åh, fan! Var är han? Han hilar sig för andra gången. Han kommer nu. Där ni gick in kommer han komma nu, kan ni se han. Jag stänger. Stäng! Erik! Jag! Va? Vad sa du? Erik, hela mig snälla, jag kan hela mig så ofta. Han går. Vad var det du sa, Erik? Vem var jag? Ja. Han kutar. Erik, var beredd på dörren. Nej, skit i det. Är det inte dörren? Är det då här? Elin! Han går. Varför stannar du? Don't stop running! Ta honom på lågen. Han måste springa efter dig. Han går. One in the pipe. One in the pipe. Fan vad stor. Kommer jag hit alltså? Nej. Lämna mig inte. Hade alla varit avtalade hade vi plockat han. That was stupid. Kolla där, Erik. Kolla där bort, kolla här. Ja. Yeah.
Han springer, han springer! Svetsar dörren. Pipa han dörren. Spring, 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 spring. Vänster, vänster, vänster. Bakom den ljus. Ooooooh, så var dörren. Äkta snorungar! Två stycken åtta, vi hjälper bara fattiga län och bara skadar huvudet och stänger. Vad sa du? Nej, en snorungar som var level, som var typ åtta år. Som sa, vi hjälper barn, vi hjälper spring, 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 spring. Dörren, Erik, dörren här. Det, du kommer ingenstans där. Nej, men jag vet, det är som att stanna upp honom. Helvete. Men jag verkar någonsin trott att skjuta var en dum idé. Du är bara tvungen att säga det. Fight, fight, fight. Jag smagnar den nära linjen. Akta dig, han är ändå sin. Det är ju smagnat. Jag rådkar på honom. Oh, tentacle wave. Oh, vad du har tur i den här länken. Ja, det är påfattat.